Heja! Hej på er alla kåtingar! Alla ni som blev upphetsade nu ska ringa till slutsiffra 7. Nu får jag ett samtal. Hallå? Hallå? Jag vill bara tacka för ett bra program. Har du något lagom intressant samlevnadsproblem? Nej, men det var roligt att få komma fram. Och nu ska vi ha ett till kultur förklätt pornografiskt inslag. Det bygger på en gammal engelsk klassiker av Daniel Defoe. Rika, fredag och vår.